Alla de här livsmedlen vi har, de är oerhört förädlade, jag kallar det för förstörda. Jag menar, om vi tar gluten då, som jag tycker hör till ett av de värsta, så innehåller ju modernt bröd 20 gånger, 30 gånger mera gluten än vad det var gjort från början. Och det är då bara i säden. Dessutom så lägger man in några ordentliga nävar ytterligare med rent gluten. Jag menar, vad modernt bageri vill göra är ju att det ska jäsa och bakas blixtsnabbt. Alltså, det ska stå på bandet hela tiden, jäsa och bakas, och så är det färdigt och kan skickas ut. Och det är inte mänsklig föda, men så är det då. Jag har forskarvänner som forskar kring gluten, och de säger gluten är ett klister. Och det är klistret i gluten, som gluten är, som gör klister av blåsorna på insidan. Utan gluten kan du aldrig göra sådana här fransbröd med stora hål i och sådan. Och en av dem sa en gång att jag önskade, sa han, att de gjorde som våra förfäder, använde gluten till att klistra tapeter med istället för att ge det till människor. Det är ju det sämsta, föräldrar kan inte det sämsta, men bland det sämsta som föräldrar kan ge sina barn är ju rostat bröd. Alltså. Det tänder upp inflammationen ganska mycket i kroppen.